Mycket varmt välkomna till Malmö och Melodifestivalveckan. Det är ju första deltävlingen på Malmö Arena nu på lördag och en av artisterna som kommer att medverka är ingen mindre än Elisa Lindström. Ja. Hej! Hej! Vad kul att få vara här! Du kom precis från genrepet. Hur var det? Ja, eller det var väl egentligen första kamerarepet då som vi hade idag. Ja, men det har gått bra. Man är lite trött för det är en lite sån anspänning innan för pressen sitter där för första gången och man ska köra med allt och det är ju fortfarande ett rep så ingenting är ju klart än men det kändes väldigt bra. Det känns jätteskönt. Och det är ju inte första gången Elisa är med i Melodifestivalen. Jag tror när man bestämt det blir tredje gången. Mm. Och denna gången är det bland annat Henrik Setsson som är låtskrivare tillsammans med tre andra. Ja, så är det. Äntligen har vi fått ihop det. Elisa och jag har faktiskt pratat om det här i nästan 20 år skulle jag säga. Att vi har haft det här som ett mål faktiskt i många, många, många år. Och nu så stod stjärnorna rätt. Så nu sitter vi här tillsammans och tävlar med samma bidrag. Extremt kul. Vill du presentera de andra tre låtskrivarna? Ja, då är det ju Elisa först här och så är det ju jag, Henrik Setsson. Och sen har vi Henrik Axelsson som gör premiär i Melodifestivalen som låtskrivare. Erik Bernholm. Sen är det en liten okänd kille från Skövde, han heter Thomas Gesson. Men han är inte så, vi pratar inte så mycket om honom. Han är i Spanien. Då är det fem. Ja, fem är vi. Sen tänkte jag på, jag har funderat mycket på en sak. När man skriver en låt. Om man är fem personer. Är det så att någon skriver en mening och någon annan skriver nästa mening och sen så tack vare det så blir man ett namn alltså i låten som låtskrivare? Eller hur funkar det när man skriver en låt? Jag kom på det nu, jag ser om Elisa håller med. Men jag jämför det med att du får ett recept och sen förfinar man det här receptet med ett antal människor som man känner att man kan samarbeta med. Mm. Och till slut har man gjort den perfekta maträtten. Mm. Och det, så har vi gjort i den här låten. Där har alla gått in med sin flavor och gjort det till den det är. Det är som vi ska presentera på lördag. Mm. Så att jag skulle säga att det är ett sånt. Det är ett recept under, som man liksom gör klart under låtens gång. Mm. Men stommen är det väl du och Henrik som står liksom i grunden. Och sen så har vi andra adderat liksom, som du säger, lite krydda. Ja, ja. Ja, det är så. Och det är, för jag vet att många sitter hemma i stugan och undrar och säger, åtta låtskrivare står det på vissa. Jo, men ibland kanske det är ett team på tre personer som är extremt duktiga på att sköta liksom, programmeringen av soundet och så vidare. Så är det några på text, några på... Och jag menar, ibland är det faktiskt så att ju fler kockar desto bättre soppa. Ja. Och så är det definitivt i det här fallet. Låten heter Forever Yours och Elisa, vilket startnummer är det på lördag? Nummer fyra. Nummer fyra. Ja. Och då kommer vi bland annat att se dig i Green Room. Jag kommer att slå upp mig i varje fall 2,5 sekund i rutan. Ungefär någonstans där. Lite om tidigare. Som sagt, Elisa har ju vunnit dansbandskampen med dansbandet Elisa som var hennes egna. Hon har medverkat två gånger tidigare med Melodifestivalen och blir tredje gången nu. Hon har vunnit Let's Dance bland annat, Körslaget, stämmer? Mm, ja, det stämmer. Mm. Hon har blivit Årets sångerska tre gånger, Guldklaven, Dansbandsveckan i Malung och sen mycket, mycket mer. Jag var som sagt inne och läste på och du har gjort det mesta, Elisa. Nu är det väl bara en plats i finalen som saknas? Ja, precis. Exakt. Så. Nej, men alltså... Så här är det. Det är så himla stort för mig att vara här tillsammans med Henrik. Jag blir på riktigt lite rörd när vi sitter där. Att vi får vara här och göra det vi älskar. Alltså den musiken som vi brinner för. Alltså vi älskar ju dansband och slager. Och att det känns så himla fint att få göra det här fullt ut. En riktig slagerdänga med allt vad det innebär. Och få stå för det och representera den genren. Som jag har vuxit upp med. Jag har liksom dansat och sjungit till Henriks låtar sedan jag var liten. Liksom. Och sen så gjorde vi alla våra dansbandsskivor ihop. Och Henrik hjälpte också till och gjorde... när jag var med tillsammans med min sånggrupp i Lilla Melodifestivalen så hade vi skrivit en låt. Och då hjälpte Henrik till att spela in den när vi skulle skicka in den då till. Så att, det har liksom, vi har en lång historia. Så det känns väldigt, väldigt speciellt att bara vara här och få uppleva det här tillsammans. Skulle det bli final så är det en jättebonus och det hade varit skitkul. Och det jag tänkte säga, Elisa Lindström är ju folkkär.
Och det ligger ju till hennes fördel inför lördagens medverkan i Melodifestivalen. Som sagt, det var ju många miljoner människor som såg programmen som Elisa var med i, bland annat då Let's Dance, och har då fastnat för Elisa som både sångerska och dansare och personlighet. Och det tror jag kommer gynna dig på lördag. Ja, vi får hoppas det. Men jag vill ju passa på till er som tittar och kanske har tittat på de här programmen och röstat på mig. Så är det ju tack vare er som jag har min karriär. Så att jag vill ju verkligen tacka till alla som följer och röstar i varje grej jag ställer upp på. För det har ju blivit några tävlingar och jag har en trogen fin publik liksom som är med mig. Så att jag hoppas ni vill titta på lördag också och slänga iväg en röst om det känns som att ni tycker om det som vi har skapat här. Om ni får säga lite kort om låten. Börja med dig, Elisa. Mm. Om det du får berätta. Det är en jäkla rökare är det. Blir det fart? Ja då. Det är liksom, nej, nu hoppar jag på det här tåget och nu får jag inte kliva av. Nu är det bara fullfölja. Sångmässigt känns det så som att det är 100% all in kött. Och det är så gött är det att bara få ge allt man har i en sån här, ett kraftpaket är den här låten tycker jag. Men det också med glitter och liksom. Glitter och lite färg. Mm. Ingen pyroteknik. Det kan komma. Det får vi se. Det är spännande. Ja. Och Henrik, du som är en utav fem. När du följer då Elisa under den här veckan. Vad är det du har för uppgift förutom stötta, lyssna, pusha? Nej, men det är nog lite det att finnas där och ta tag i de frågor som eventuellt uppstår. Och det är soundet, hur låter det, hur är sångdjuret, hur mycket ska höras av tracksen, bla bla bla. Men mest att bara vara där och stötta. För att det, som sagt, man gör ju det här ihop och vi är ju inte färdiga förrän klockan är 21.30 på lördag. Och det är det folk vet knappt inte, men det här är ju som en idrottsställning. För oss är det här är ju vårat OS. Det här har vi tränat för. Elisa har kört ett otroligt race med en musikal här i Malmö, och mellan det, de här få dagarna man får, har hon repat in ett kanonnummer. Vi har ju suttit åratal i studion för att göra olika låtar, och till slut så kommer du fram till det här. Så för oss är det ju varje år, det är ju VM eller OS för oss det här. Det är nu vi ska leverera och det är nu vi ska vara på topp. Så att det är lite nu vi ska liksom visa vad det är vi håller på med. Och vi är väldigt taggade för det. Vi är lite lika Lisa också. För det kommer ut sådana små horn, tävlingshorn. För vi älskar att tävla. Och jag är likadan, det spelar ingen roll. Det är precis som du säger, vi står i follan på ett galopplopp nu. Nu vill vi bara släppa ut all den här energin. Och bara liksom låta Elisa flyga på lördag med en helvetes bra show. Ja, men det är ju så, alltså att det, som du säger, det känns nästan som man är en elitidrottare, för att man övar och man filar på detaljer och liksom så här, men ska jag tänka så här? Och alltså stämbanden är ju muskler, så de måste ju tränas precis rätt, och jag får lägga upp min liksom, och jag tycker det är så roligt. Alltså det är väl det som man också går igång på, kanske mer än själva så här, vem går vidare, utan mer bara så här, tävlingen i att så här, förfina allt och bara göra så bra som vi kan liksom. Sen ska jag ju säga att du frågar ju Henrik vad han stöttar med, och för mig är det ju sånt oerhört stöd att ha med Henrik som sångcoach nästan. Eller du känner ju min, vi har spelat in 6 plattor ihop, ja. Och lite andra låtar också, ja. Så du kan ju min röst utan och innan, ja. Så att kunna bolla liksom mellan rep, hur ska jag tänka här, ska jag göra så här istället, är så värdefullt. Och sen, det går i ett rasande tempo här i Malmö, ska jag tala om. Ni som inte vet det, det är inte så att artisterna kan sitta en timme och dricka kaffe och ha intervjuer här. Utan allting är gjort på schema. Och Elisa har en hjälpande hand med sig under hela veckan som håller koll på tider och allt annat. Och då fick jag 15 minuter här nu för att sticka in och göra en liten intervju. För att bara avrunda den här intervjun, Elisa, så tänkte jag, vad händer för dig efter Melodifestivalen? Jag har några jobb i vår och sen så ska jag ut på Digilo-turnén i sommar. Så det ska bli superkul. Jag så att du är väldigt bra på att gnussa i tv. Ja, precis. Och det kanske jag får göra nu då, för Luciano ska ju vara med också. Jag kan ju lova lite dansband på Digilo. Det kan jag absolut göra. Det ska bli superkul. De har frågat liksom mig och även Luciano, vilka låtar ska vi göra nu då? Liksom. Så vilka är de bästa dansbandslåtarna? Så att vi har valt ut våra.
Ja, sen så kommer det mer roligt i höst som jag inte riktigt kan prata om än. Men, ja. Mm. Och så ska jag avsluta nästa helg här i Malmö också då. Ja. Ja, med musikalen. Succémusikalen får vi säga. Mm. Så är det. Schlagermusikalen. Det är fullt upp. Och en grej som kanske inte Elisa själv vet om, men som vi ska ta här nu innan vi avrundar intervjun. Jag var inne på Birka Gotlands hemsida igår. Alltså, den gör ju nypremiär den 20 mars, fartyget. Och då såg jag att Elisa Lindström är en av artisterna som ska spela då. Mm. Tillsammans med Striplos. Mm. Inte på samma scen, men... Mm. Hur känns det att komma tillbaka till fartyget? Det är jättetrevligt. Så himla kul att det drar igång igen och åka kryssning. Där har man många fina minnen ifrån. Jag träffade ju dig där en gång uppe på Soldäck när du hade en sån akustisk spelning. Mm, det var väldigt fint det. Och mysigt. Ja, ja, det var kul. Ja. Jo, men de är bra på att hitta nya forum liksom, för musiken. Och så. Mm. Med detta sagt så vill jag önska dig Elisa, dig Henrik med alla låtskrivare stort lycka till på lördag. Tack snälla. Tack. Tusen tack. Vi ses. Tack.